Mitt namn är Johan och jag kommer från Växjö. Jag läser civilingenjörsprogrammet inriktning mjukvara här på Linnéuniversitetet i Växjö. Jag läser andra terminen på mitt första år. Anledningen till att jag sökte in till just det här programmet var att jag läste basåret förra året här på Linnéuniversitetet. Och jag trivdes så pass bra så jag valde att söka in igen. Den här gången som civilingenjör i mjukvaruteknik. Jag heter Emrik och jag kommer från Gotland. Jag läser civilingenjörsprogrammet i mjukvaruteknik här på Linnéuniversitetet i Växjö. Jag valde att läsa det här programmet för att jag ville läsa någonting med programmering. Det tycker jag var väldigt roligt och ja, den utbildningen fanns här och jag har varit här sedan tidigare och tyckte om det. Så det var inget svårt val egentligen. Det som fångar mitt intresse med just den här utbildningen är att man får programmera. Samt att man jobbar mycket i projekt, vilket jag tycker är väldigt roligt. Det som jag tycker är extra intressant med utbildningen är hur den är så fokuserad på grupparbeten. Många kurser vi läser så har vi inte tentamen, utan många datavetenskapskurser vi läser då avslutar vi med ett grupparbete. Det tycker jag är riktigt roligt. Det jag tycker är mest intressant med vårt program är de olika programmeringsspråk vi kommer lära oss under årens gång. I höstas läste vi en IoT-kurs där vi fick lära oss att programmera små datorer som vi sedan kopplade upp sensorer till och skickade data över internet till en server. Väldigt intressant. Om jag skulle beskriva Växjö med ett ord så är det växande. Det är en stad som ständigt växer. Jag som är uppvuxen i Växjö tycker det är en väldigt trevlig stad. Om man gillar att träna så finns det gott om olika ställen att vara ute och springa på bland annat. Mitt personliga favoritställe är Bokhultet. Om du älskar programmering och att lösa problem så ska du absolut söka till det här programmet. Om du vill läsa ett program med många framtidsmöjligheter så skulle jag starkt rekommendera mitt program.